Radio Adventkyrkan. Gjorde det fullt klart att hans rike skilde sig helt och hållet från alla andra riken som de hade hört talas om. Det var ett kärlekens rike. Vem som helst kunde bli medborgare i det. Inget krig, ingen oenighet var nödvändig för att upprätta det riket. Medborgarskap i det riket fick man bara om man ville och bad en bön, tala om man ville bli god och bad om förlåtelse. När det gäller romarna, sa Jesus, så skulle man inte vara rädd för dem. Man skulle bara älska dem, så skulle allt bli bra. Skulle de fordra att du följer med en mil, så gå med 2 mil. Om de tar din kappa, så ger de också livklädnaden. Den värsta tyrann skulle snart bli mild av en sån behandling. En gång ska alla världens riken förgås och Guds kärleksrike ska fylla hela jorden, sa Jesus. Paradiset skulle komma tillbaka. De som hade Guds kärlek i sina hjärtan skulle få komma tillbaka till paradiset som så länge hade varit förlorat. Då skulle det inte längre finnas något hat eller någon oenighet. Alla skulle älska varandra. Mildhet, kärlek och vänlighet skulle driva ut allt ont och elakt. En sådan lära var så ny och vacker att människorna böjde sig fram och lyssnade ivrigt på varje ord. Synagogor som hade varit halvtomma under längre tid blev plötsligt fyllda till trängsel av ivriga lyssnare. Snart spred sig ryktet om att en ny stor förkunnare hade uppstått. Han var ännu mer kraftfull förkunnare än Johannes. Människorna började samlas omkring honom i skaror på gatorna. De ställde frågor till honom och förvånades över det kloka svar han gav. De var överraskade att han visste så mycket. Ändå hade han aldrig gått i någon skola, inte ens i någon av rabbinernas skolor. Men det de framförallt tyckte om var det sätt på vilket han tog sig an dem personligen. Vem som än talade med honom så hade han samma varma leende. Samma vänliga ord åt dem alla. Han visste precis vad han skulle säga till var och en. Var och en som hade träffat honom och talat med honom en kort stund gick sedan sin väg med nytt hopp i sitt hjärta. Det var därför inte så underligt att Bibeln säger att de förundrade sig över hans lära, för han förkunnade sin lära med kraft och myndighet. Jesus hade nu varit borta från hemmet under många veckor. När han nu närmade sig Nasaret är jag säker på att han med spänning gladde sig över att få se de gamla kära platserna igen och hälsa på sin mor. Han kom inte dit genast. När han med sina lärjungar vandrade upp för den branta bergsvägen från Genesarets sjö kom de till staden Kana, ungefär 10 kilometer från Nasaret. Där inbjöds de till bröllop. Människor kom i sina bästa kläder och gick in i huset. Oxkärror hade parkerats utanför. Mulåsnor betade här och där. Det ser ut som om alla redan har kommit, tyckte jag mig höra Peter säga. Vilken massa gäster. Jag undrar om vi känner några av dem. Då fick Jesus syn på Maria. Hon hade också kommit till bröllopet. Mor, ropade han glädjestrålande och gick fram till henne.
Maria lade strax märke till hur förändrad Jesus hade blivit. Han hade blivit äldre och tunnare, men ändå var han hennes kära son. Det här är mina vänner, när han presenterade Andreas, Petrus, Johannes, Filippus och Nathanael. Kom in och var välkomna, sa Maria. Och Jesus och hans vänner satte sig ner bland de andra gästerna. Några kände de nog inte förut. Är Maria son? Viskade en och nickade i riktning mot Jesus. Han lär ha blivit en stor förkunnare redan. Ja, sa en annan. Det finns de som säger att han är duktigare, till och med än Johannes döparen. Kanske han ska tala också i vår synagoga snart. Vi måste säga till rabbinerna att de ber honom om det. Är det sant att Johannes döparen sa att han var Messias? Ja, jag hörde det. Men jag trodde inte att Messias skulle se sån ut. Kommer inte Messias som en konung? Så samtalade säkerligen gästerna med varandra, medan de njöt av de goda rätterna som de bjöds på. Under tiden talade Jesus vänligt med dem och lät dem förstå att han var glad över att få träffa dem. Efter en stund kom Maria fram till Jesus och viskade: "Vinet är slut." Hon såg lite bekymrad ut. Det var ju verkligen förargligt. Under många år hade Maria räknat med att hon skulle få hjälp av Jesus så snart hon verkligen behövde det. Och som den mor hon var kom hon till honom nu. Hon var alldeles övertygad om att han visste någon utväg. Därför så sa hon till tjänarna: "Gör det han ber er om." Och Jesus pekade på de stora stenkrukorna som stod vid dörren och sa: "Fyll de här krukorna med vatten." Tjänarna såg på de sex krukorna och sedan såg de på Jesus. Vad är det han menar, tänkte de säkert. Förstår han inte att det är vin vi saknar och inte vatten? Men Maria hade sagt till dem att de skulle göra som han sa. De tog krukorna med sig till brunnen och fyllde dem med vatten. Då de kom tillbaka och vattnet skvalpade över krukkanterna så sa Jesus att de skulle ta något av det och bära in det till den som hade ordnat bröllopet. Tjänarna tvekade säkert lite om de skulle göra det eller inte. Vad skulle väl övertjänaren tänka när de kom bärande med en mugg vatten? Men de gjorde ändå som han sa. Då hände någonting egendomligt. När de hällde upp ur en av krukorna märkte de att vattnet hade ändrat färg. Se, ropade de. Det är ju inte vatten. Det är vin. De smakade på det för att bli övertygade. Deras ögon vidgades. Vilket underbart vin. Förvånade och lyckliga bar de vinet ill till övertjänaren och tömde något av det i hans bägare. Han smakade på det och hans ansikte lyste upp. Aldrig hade han smakat ett så underbart vin. Han kallade på brudgummen och frågade honom varför han hade gömt det bästa vinet till sist. Men brudgummen bara stirrade på honom och förstod inte vad han talade om. Han hade inte gömt någonting på det hela taget. Han trodde att allt var uppdrucket. Men varifrån hade det här vinet kommit? Vem hade kommit med det? Ett sånt vin fanns inte i hela Galileen. Och alla gästerna höll fram sina bägare för att få något av det härliga vinet. Alla frågade detsamma. Men ingen kunde svara. Inte förrän tjänarna förklarade det. Då ställde sig gästerna runt omkring de sex stenkrukorna. Fyllde ni verkligen dessa med vatten? Frågade de. Ja, borta vid brunnen. Och ni hade inte någonting annat i dem? Nej, ingenting. Och så har det blivit vin när ni sen hällde upp vattnet? Ja, just det. Vi såg det med våra egna ögon. Ett underverk, ropar de allesammans. Och det var det också. Bibeln säger, detta var det första tecken som Jesus gjorde. Han gjorde det i Kana i Galileen.
och uppenbarade så sin härlighet, och hans lärjungar trodde på honom. Det här var inte något underverk för Jesus. Det var inte svårare för honom att förvandla vatten till vin i en vattenkruka än att förvandla druvsaft till vin. Han hade bara börjat visa sin kraft såsom Guds son. Det var Ibra-kören som sjöng. Och du lyssnar alltså till Radio Adventkyrkan. Trans World Airlines, flight 57, Superjet Service. Shh, vi är inne i flyghallen. Du pratar om Bibeln. Vi är ju i rymdåldern nu och vi flyger jetplan. Vad kan alla de där gamla historierna säga mig? Allt det som skrivits för så länge sedan är till vår undervisning, så att vi genom uppmuntran ska behålla hoppet. Romarna 15:4. Ett Guds ord till dig från Radio Adventkyrkan. Längtar du bort till en annorlunda tillvaro? Kanske det du söker finns i Bibeln. Vi här på Radio Adventkyrkan kan erbjuda dig en studiekurs som heter Utväg. Den vill hjälpa dig att utifrån Bibeln finna en mening med ditt liv. Den här studiekursen, den är kostnadsfri och utan förpliktelser från din sida. Det du behöver göra är att du ringer in till våran telefonsvarare och lämnar namn och adress. Så skickar vi den här bibelstudiekursen Utväg hem till dig. Ring telefonnummer 21 20 24. Lämna namn och adress och säg att du vill läsa bibelstudiekursen Utväg. Telefonnumret var 21 20 24 21 20 24. Välkommen att höra av dig.